Någonting där. Nu fick vi kontakt. Hallå? Ja. Hallå? Ja, jag måste hålla ögonen för det här ja. Också. Vi spelar in det där så att jag... Om det är någonting så tackar jag väldigt mycket för det där. Fortsätta leka med den där nu. Gör likadant. Tack. Vi kan se er också här. Jag öppnar en mer för att se om det är connector som stör. Tack. Det här är ett barn som är här. Det är väldigt konstigt alltså.
fort connecten för att se vad det är. Jag vet inte fan alltså. Kommer att vi får förut. Det är
Solsken i Olna. Det är väldigt konstigt alltså. Thank you.
Thank you.
Hehehehe